tröja, men snart så kommer hans riktiga tröja. Och då tror jag han har nummer 4. Sami kommer få en finsk tröja. Thank you.
Mycket skott grabbar. Skott och retur, skott och retur. Rapat Peter. Jag
nu är det hans fråga, man inte håller tackorna. Bra Oskar, kom igen! Hjälp honom! Bra Oskar, ta den långt! Ja, bra, helt rätt. Varför får du inte bort Vi får ja, även när det kommer spel här, det får ni akta er. Det får ni ställa ner bakom hans då. Ni får inte stå här med bakom färgen. Då kan ni stå här bakom. Ja. Det är bäst. Då kommer vi kroppen här, då är det ju så. Kom, ja, det är bra. Jag kan hålla det här med ett par till. Ja, så här har det inte. Nej. Nej, men jag tycker det är... Ja. Hallelujah.
Kolla lugnt. Ready? Lugnt. Bra jobbat, kroppar! Stopp ett drag! Bra vitt! Bra Niklas! Bra teknik! Hej, man i målet! Bra Lasse! Bra Petter! Ta in nu. Kom med det. Backar. Sitter vi utvisning, grabbar.
Ja, var det det?
Fysen är så stor.
Nyckeln från omklädningsrummet. Bra fråga.